Ja, men det var en hockeyfest får man säga mot Kanada igår. Håkan, tre saker som sticker ut för svenskarna så här långt. Ja, framförallt så tycker jag att man måste ju ta målvaktsspelet överhuvudtaget i turneringen och igår också. Det var mycket bättre än vi inte förväntade, men vi oroade oss lite i början tycker jag. För att det var ju lite skakigt. Det var väl den där positionen som vi egentligen inte visste vad vi hade. Men den har ju varit ett mycket stort utropstecken nu som det har retats ut. Så att det måste jag dessutom ta till. Sen tycker jag också att det svenska spelet generellt, när vi började spela tycker jag, som jag alltid kallar en riktigt gammal svensk hederlig hockey, lite Växjöhockey om jag får kalla det så, va? Så du får känningen på det var det. Bra försvarsspel, alla jobbar hemåt och sen går man också i anfallen med hela laget, så att det tycker jag också är väldigt skickligt. Och sen tycker jag en sån match som igår, kanonbra match generellt också. Jag tycker Kanada spelar jättebra också, va? Men jag har sagt lite också att det är en av de stora guldchanserna man har, det är när man får spela på hemmaplan, för du får ett sånt svar från publiken som i sin tur ger ett litet moment framåt för laget, som jag tycker man verkligen visade igår. Och det var nästan liksom så att den där extra spelaren i publiken gav den här segern. Så det. Och sen kan man inte glömma alltså Frölunda killarna. Den backningen som de har i egen publik och den utvecklingen som de har haft här, den är ju kanonbra, va? Så att de har också varit ett positivt tecken, självklart. Och vad tror du segern betyder rent spelmässigt då, att man ändå får den i ryggen mot ett topplag så här inför slutspelet? Ja, jag tror det är faktiskt lite av en nyckelmatch, för att nu har man ju så att säga, nu är egentligen tabellen satt lite. Vi vet ju ungefär vilka vi ska spela mot i en kvartsfinal, för att det kommer vi att göra. Så jag tror att den var väldigt viktigt bara av den anledningen, för att nu kan man spela lite lugnt och avslappnat och man vet hur bra man är, man har fått positiva svar. Och sen tycker jag som sagt att vi har fått ett mycket bättre anfallsspel. Och sen har vi ändå, konstigt nog, kanske en del kvar att förvänta av våra backar. För jag tycker backarna har varit bra defensivt. Men offensivt, förutom Hevlids skott, så har det inte varit så mycket som jag trott. Och det tänker jag sen i Pelika, självklart. Så att det ska ju bli spännande att se om inte han trycker till lite nu när det börjar bli slutspelstider.